Nej men, är ni här? Jag som just har vaknat. När ni ändå är här så kan jag ta och passa på att berätta om min föreställning, En komisk depression, som kommer vara både rolig och allvarlig och lite sorglig. Förutom mig så kommer ni också få se Justin Bieber! Hej. Tja. And we keep each other company. Ooh. Och är det så att ni väljer att inte komma på föreställning så kan det vara att jag skjuter den här katten.